Hej, jag heter Sindre. Jag jobbar heltid med Närcon och jag har varit projektledare för Närcon Winter. Vi blev 3000 besökare och jag vill tacka alla som kom för att ni kom dit och gjorde ett riktigt nice evenemang. Vi har varit 16 arrangörer och ungefär 250 funktionärer som har jobbat med det här evenemanget. Och för oss har det varit höjdpunkten på hela året. Så tack för att ni kom. Vill man vara med och göra Närcon och arrangera det tillsammans med oss så släpper vi ansökan till att vara funktionär på Närcon sommar 25 mars. Så kan man gå in på panda.narcon.se och kolla in där. Vi har skickat ut en enkät till alla som kom där man kan berätta vad man tyckte var bra, vad man tyckte kan bli bättre. Och jag tänkte att vi tillsammans ska ta en titt på resultatet från den enkäten. Jag kommer berätta vad jag tänker om svaren, men jag är också intresserad av vad du har att säga. Så lämna en Facebook-kommentar om du har en fråga eller några tankar om det som kommer upp i enkäten. Det har kommit in 684 svar på enkäten. Jag har läst varenda ett av dem. Även ditt, svarande 76, som under måndag skrev att vi aldrig läser i enkäterna. Det man får tänka på när man kollar på den här enkäten är att det är svårt att göra alla nöjda. Vissa vill ha fler butiker, andra vill ha färre butiker, vissa vill ha mer gaming, större artställe, mindre artställe och så vidare. Målet är såklart att skapa en mötesplats som är så bra som möjligt för så många som möjligt, men det kan vara svårt att göra ibland. Vi börjar med att kolla på vad som har fått bra betyg i år och vad som har varit populärt på konventet. Gamingen på Närcon Winter hade ett bättre betyg än tidigare år. Vi försöker jobba med att göra gamingen på Närcon mer öppen och inkluderande med mer fokus på spel i grupp, och det är kul att se att det syns. Cosplay-tävlingarna funkade bra, allting startade i tid, deltagarna var nöjda. Något annat som många lyfte i enkäten var att vi provade att göra vårt eget bubble tea i år och att det var uppskattat. Dessvärre var lockmaskinen trasig och det finns nog lite andra saker vi skulle kunna göra bättre, men ändå lyckat för en första gång. Och de flesta har varit ganska nöjda med evenemanget, men det fick lite sämre betyg än förra årets Närcon Winter. Vad kan det bero på? Det finns några saker som många av er har nämnt i era svar och en av dem är sovsalarna. Att sovsalarna känns trånga, att det känns som att de redan är fulla när man blir skickad dit. Det känns som att pandorna inte har någon koll på sovsalarna. Och för er som bor på katedralskolan att det är långt att gå dit. Och att sovsalarna överlag har varit lite sämre än de var förra året. En annan grej som många tar upp är stora korridoren. Vi provade att lägga butikerna där i år och vissa har känt att det har blivit trångt, att det är svårt att ta sig fram. Att mycket kilo hängytor har försvunnit och att det är bökigt om man har en stor cosplay att kunna ta sig fram. Saker att göra på konventet. Att det har funnits lite saker att göra förutom meetups och paneler, att det finns få ytor att chilla och hänga på och att det inte finns något activity room. Vissa har också lyft att de tycker att det är dåligt med alternativ i närkonservering. Det finns ju externa försäljare som säljer kebab, hamburgare, pizza och sådär, men att det har varit dåligt med alternativ i vår egen servering. Till nästa år så ska vi skaffa fler alternativ och göra lite schysstare mat helt enkelt. En till grej som återkommer är garderoben. Att det är konstigt att ha en garderob som man bara kan hämta saker från en gång i timmen. Och jag håller med. Det är konstigt. Det som hände var att vi hade en plan för vart vi skulle ha vår garderob. Men när konventet öppnade så kom skolan och berättade för oss att vi inte kunde vara där. Så vi var tvungna att flytta till en annan lokal som låg långt ifrån entrén. Vilket gjorde det jättebökigt och det var därför det blev som det blev på plats. Till nästa år ska vi fixa så att garderoben funkar och att man kan hämta ut sina saker när man vill och att det är som det ska. Så varför kändes det så trångt på konventet och i sovsalarna och som att det inte fanns någonting att göra? Jo, det som har hänt är att skolan har blivit av med lokaler. Det har försvunnit ungefär 16 klassrum till i år. Förra året hade vi aktiviteter i G-huset på plan 2. I år hade vi sovsalar där istället, men ändå så har vi tappat 150 sovsalsplatser till i år. Vi hade kunnat ha kvar aktiviteter där, men då hade vi istället blivit av med 300 sovsalsplatser. Det är alltid svårt att välja hur mycket sovsalsplatser kontra hur mycket aktiviteter det ska finnas. Det är kul när det finns mycket saker att göra, många ytor att chilla på. Men ju fler aktiviteter man har, desto färre kan sova på skolan och desto fler behöver gå långt till en annan sovsal och det är inte så kul. Så i år provade vi att flytta gamingen in i matsalen och butikerna från matsalen ut i stora korridoren för att få plats med fler aktiviteter. Så, hur kan vi göra Närcon Winter bättre nästa år? Vi skulle kunna släppa färre biljetter. Det gör att det är färre personer där. Det blir mer plats att röra sig på. Mer plats att sitta och chilla på. Men det gör också att vissa inte kommer få en biljett och inte kommer kunna gå på eventet. Vi skulle kunna byta ut sovsalar mot aktiviteter i skolan. Det gör att det finns mer plats att chilla på. Mer yta att röra sig på. Men det gör också att fler behöver gå till katedralskolan och sova där istället. Ett tredje alternativ skulle vara att byta lokal för konventet och vara någon helt annanstans. Det är mycket jobb bakom att göra det. Dels måste vi hitta en lokal som vill ha oss och det finns inte så många lokaler där det funkar bra för oss att vara. Men om man skulle kunna hitta en som funkar så skulle det kunna vara värt det.
Då måste vi också åka dit och mäta alla lokaler för att det ska funka med sovsalar och sådär. Men det är en lösning som kanske skulle funka. Oavsett så kommer vi nästa år ha mer rum och ytor med fokus på att chilla. Kanske ett rum med saccosäckar och lugn musik, kanske en filmsal, kanske en till brädspelsbar och bara mer saker att göra helt enkelt. Vi kommer fortsätta med utvärderingen av konventet, men jag lovar att vi ska göra allt vi kan för att nästa år ska bli ett ännu bättre, mysigare och mer magiskt evenemang. Om du har några kul idéer på hur vi kan göra eventet ännu bättre nästa år så lämna en kommentar på Facebook så kommer jag svara på den. Annars, vi ses i sommar. Hej då!